jag är ju då en gammal människa vid det här laget och har då därför en del. Det var så perfekt att ni sjöng just vad ni sjöng, eller hur? Det är ju, jag tillhör ju den generationen som då växte upp med, eller fick bli ung med, den nya vågen av musik, popmusik. Och det var ju Beatles och det var ju Kinks var mina favoriter, men Beatles och Stones var ju då förstås. Det var ju väldigt mycket killar. Jag hade en del tjejer också faktiskt. Jag hade Dusty Springfield, jag hade Aretha Franklin, jag hade även de här herrarna, ni vet de där Four Tops, de här som alltid gjorde steg när de sjöng. De älskade jag. Ja. Men jag tänkte på det på vägen hit, så tänkte jag på att det finns en låt av Rolling Stones som heter You Can't Always Get What You Want, but if you try sometime, you'll get what you need. Det är ett väldigt bra statement tycker jag. Och det är väl så som jag tycker att det är roligt att arbeta. Nej, man kan inte alltid få precis allt som man vill. Men man kan försöka komma så nära det bara går. Och man kanske kommer ännu längre och man kanske kommer... Det kanske blir ännu bättre. Det är ju det som är så häftigt. Och speciellt med det vi håller på med. Att det går som inte riktigt att förutsätta. Säga hur det ska bli. Man har en aning om hur man vill och vilken väg man ska gå. Men det är... Ofta blir det ju ännu mycket, mycket mer och bättre. Därför att man är så många som arbetar ihop. Därför att det är en kollektiv konstart. Och där allas möjligheter ska få plats. Det här har varit en fantastisk tid tycker jag. Jag är väldigt, väldigt glad över de här 8 åren. Jag började ju alltså på deltid 1 januari 2008. Och på heltid 1 juli 2008. Men det har varit en fantastisk tid. Det är, när jag kom så var det en väldigt tyst teater. Alltså det var tyst här. Personalen var ganska tyst. Det var överhuvudtaget lite nedtryckt stämning. Och sen så påminde Bengt mig idag om att när Staffan var här, och vi tror att det var när han gjorde Glada änkans röv, så sa han i ett tal, det här är en lycklig teater. Och jag hade glömt det, Bengt kommer ihåg det, det är bra att jag har honom. Och jag måste säga att det är väl precis det som jag tycker att det ska vara. Det betyder inte att man bara går omkring och är, allting är rosenrätt, för det är det ju inte. Det är ju ett enormt hårt arbete för att det så ska vara. Och hur blir det då det? Ja, det blir det ju förstås med den personal som är väldigt, väldigt bra. Alltså alla medarbetare här, otroligt bra personal finns det här. Det är många, många medarbetare som jag har jobbat med, både som regissör och som teaterchef och ja, marknadschef och allt vad det nu har varit här under åren. Det är förstås min ledningsgrupp. Utan den så hade det ju inte heller gått. Det hade absolut inte gått att jag hade regisserat om inte ledningsgruppen hade varit de är. Mina stöttepelare, verkligen, verkligen. Men det gäller alla avdelningar. Alla har gjort precis allt de kan. För att vi ska komma så långt som möjligt. För att norrbottningarna ska få se det som de... Ja, alltså få se sin teater och göra olika slags teater. Det har ju varit våra samarbetspartners. Vi har haft väldigt mycket samarbetspartners. Vi har öppnat upp mycket. Och träffat på mycket, mycket folk. Både jag personligen men även teatern. Väldigt mycket samarbeten. Politiker som vi har haft mycket samtal med. Tjänstemän likaså. Jag har fått många nya goda vänner här. 8 år är en ganska lång tid när man tänker efter. Jag har lite svårt att komma ihåg precis hur det var i början. Så att jag tänkte, det är ju några år. Men jag har också fått jättemånga roliga, härliga bekanta. Alltså det, jag har ju blivit som en norrbottning, fast inte ändå riktigt. Jag är ju sörlänning, jag erkänner det. Och det är okej. Jag är numera kanske en väldigt god ambassadör skulle jag säga. För Norrbotten. Mycket bättre än när jag kom förstås. Även om jag hade läst på mycket, för det hade jag. Men sen har jag ju också omfattat allt vad Norrbotten betyder och vad Luleå betyder. Och vad den här teatern är och betyder och kan betyda. Så att jag kommer att vara en utmärkt ambassadör för er och för mig själv också då i förhållande till alla andra. Sen är det ju så att
senaste året har varit ett tufft år, för att dels för mig personligen, oss personligen, men också av andra skäl. Men så är det också. Det är så, det går som lite upp och ner, och det ska göra det. Och min mamma säger ju alltid någonting också, hon säger allting går utom små barn. Och om man tror det, så är det ju så att det mesta gör också det. Och jag får väl säga då att även om det har varit jättejobbigt, så är det ju så här att jag hade inte varit den jag är idag utan min familj och utan min man. För att det är hans stöd och hans kärlek som gör att jag orkar vara den jag vill vara. Så där som det alltid är. Precis som vårt interagerande gör att jag kan vara den jag vill vara. För det mesta i alla fall. Och då ska jag också, min mamma gav mig en sån här, det finns, ni vet, jantelagen finns det. Och så finns det anti-jantelagen, och den här gav min mamma mig när jag var, vad kan jag ha varit, 25? Du ska tro att du är något. Du ska tro att du är lika god som alla andra och alla andra lika goda som du. Du ska tro att du är lika klok som andra, ibland klokare. Du ska veta att du är lika bra som andra. Om du vet att du gör ditt bästa, så kan du också uppskatta de som är ännu bättre. Ibland så vet du mer än andra, men du är inte för mer än andra. Men du är enastående som alla andra. Du duger till mycket. Och här kommer min favorit. Skratta åt dig själv och din värld. Det gör dig fri. Du ska tro att många bryr sig om dig. Du ska tro att du kan lära andra en hel del och lära av andra. Och till sist, varför? Jo, därför att du är någon som behövs. Det här gäller oss allihopa, och det är ett utmärkt sätt att tänka. Ja, som sagt, min älskade Bengt är ju då den som ser till att jag håller mig någorlunda på banan. Ja. Jo då, det gör du. Och som också, som sagt, alltid har stöttat mig i vad jag har gjort i livet, yrkeslivet och privatlivet. Och det har jag väl stöttat honom förstås också. Men det är ju en förutsättning, för mig har det varit en förutsättning för att kunna vara. Och då säger jag med Beatles, ett Beatles-citat. And in the end, the love you take is equal to the love you make. Lång resa tillsammans, rolig resa tillsammans, spännande, överraskande resa tillsammans. Vi har ju träffat väldigt mycket andra människor som har kommit och gått också. Men framför allt, som sagt, the love you take is equal to the love you make. Så, badam, slutar den. Ja. Tack så mycket. Tack Karin, det där var en fantastiskt bra avslutning på det här. Skulle vilja säga tack för er alla som har suttit. Jag förstår att en del måste röra på sig, det är väl arbetet och andra saker som gör det. Och det har varit en fantastisk timma det här. Ja, två år nästan. Ja, du säger det blir aldrig slut på det här. Jag tänkte säga att fika på och sitt så länge ni vill så här, tills ni blir utkastade. Men en som också jobbar väldigt intimt i Karin, det är Bodil.